Här kommer jag med mitt bästa tips hittills och jag har gjort detta hur länge som helst och ni borde också börja med detta. Varje gång ett nummer ringer mig och jag inte vet vem de är, då lägger jag in deras nummer i Swish-appen och sen så går jag vidare utan att godkänna transaktionen. Och då står det ju där vem det är som har ringt mig på det numret. För det står ju så här, ja, vill du swisha en krona till Kalle Johansson? Och då vet jag vem som har det numret. Hur bra! Och detta funkar ju svinbra även om de inte finns på Eniro. För de flesta har ju faktiskt Swish idag, eller hur? Väldigt ovanligt att man inte har det. Superbra tips, eller hur? Full för mer tips och tagga alla era vänner som måste veta det här.